Ja, gör du det så börjar vi inspelningen här istället. Då var det ju dags återigen för att köra lite Nioh 2 Remastered här. Och vi har ju inte jättemycket kvar nu. Och som det ser ut nu så har jag inte ens The Tengu's Disciple. Ingen aning om vad det är för någonting. A Distant Dream, The First Samurai. Jag undrar om detta här är... Det är ju såklart DLC-mission som måste bli avklarad. Och det är ju liten... irriterande grej kan vi väl kalla det. Just med den här PS5-utgåvan som jag förstår det. Att har man inte installerat PS4-versionen och dragit ner DLC-en så kan du inte heller installera DLC-en direkt på PS5-versionen. Men det är någonting vi får fixa vid ett annat tillfälle. Så, vad har vi? Vi har Dawn of Hope och Winds of Ruin. Jag har ingen aning om vilka dessa här är. Det kommer inte jag ihåg. Men om vi kikar här så känns det ju som att det är dem vi ska fixa först. Men dessa här, det är ju med William. Och sen follow-up missionen in the eye of the beholder är väl sista missionen, basically. Men vi slänger oss väl handlöst in. Vi ska kika här först bara, för jag har säkert en massa onödiga grejer från förra streamen. Ryomen Sakuna. Vi borde göra lite soul matching, men det gör jag inte i videon. Det tar för lång tid. Men det ser bra ut att kunna få upp någonting till level 8 kanske, eller någonting sånt. Vi har lite bågar och grejer. Och även min utrustning såklart. Så vi bara stökar rätt på detta här och sen kan vi bara typ snabbt inom blacksmithen. Så någonting. Då är vi väl redo misstänker jag. Vänta, var det rätt nu? 1 av 2. Ja, yep, då kör vi. William. Han ska väl med här har jag för mig. Ja just det, ja. Det är ju här med hans grabb. Är ju typ kidnappad men... Det verkar mer som att han drog iväg på en liten bender. Och här har vi fyllt med tingestar. Ja, yeah, okej. Okay. Som vanligt, William bara säger, jaha, men du, jag väntade på dig. Nej, det blir nog bra det. De här ska man kunna slå sönder. Så får man lite amrita. Inte för att vi bryr oss om det så jättemycket just nu. Jag tänkte precis det, var inte detta här någon form av sån typ mini-boss-gauntlet? Med... Så det är någonting. Någon mer? Nej. Är det för man ska upp i alla fall? Den här är ju med på någon form av Twilight Mission också. Tjenare grabben! Så. Så William, om inte du hade interferat där och liksom knuffat väck honom så hade vi inte haft något problem. Oj. Kitty. Så. Då var vi färdiga där. Ja,
Det var ju såklart inte en boss gauntlet jag menar en enemy gauntlet. Sen om jag inte missminner mig här så är två ninjor på taket. Jag här nere kanske de här förresten. Och hopp. Japp. Så, du gjorde ditt där. Det är ju skönt ju. Det här... Ja, precis. Det här är ju den innergården. Det har jag inte tänkt på innan när det är Twilight Missionen. Att det är innergården. Nu ska vi se. Det var inte riktigt meningen, men det gör... Vi klarar väl det. Tror du skulle vara färdig nu, William? Tydligen inte. Sen har vi någon cloud enemy här. Vad kan det vara för någonting? Jaha. Det blev väl bra. Jag ska se här om trapp. Här ska vara en steg någonstans här för mig. Men det var här inte verkade som. Vi ska egentligen bara rätt bort hit här. Frågan är hur fan... Ja, vi måste ändå inom. Det är lite halvirriterande. Och så har vi en snubbe. Det här. Så. Sen får vi väl in och banka han här. Tjena. Okej, jag misstog dig för en annan fiende. Det är okej. Fan, kommer vi ut härifrån? Här. Och här. Det blir bra. Fast det är ändå fel. Det är ju... Vad är det? Jag ser lite halvhundra. Där ska vara en steg upp ju på taket. Min kassa bara försvann. Blir alltid så trött på när jag springer vilsen. Eller är det in här? Ja, det är det ju inte. Detta här är bara passagen igenom. Men det kan funka ändå. Jag är alltså en sån mitt i alltihopa. Kom igen, ta han. Han har ingen rätt att interfera med vårt jobb här. Så... Det känns som vi är fel i en våning. Här var ju en trappa här borta i och för sig. Mm.
Detta känns bekant. Vi har en scroll mission dude här också som vi skulle kunna ta och bara göra processen lite halvkort med. Det var ju inte så jäkla bra det. Nej! Och nu har jag helt tappat var fasen vi är någonstans. Men jag antar att vi har... Okej. Okay. Jag har inte sett honom hänga där på väggen som Spider-Man innan direkt. Okej, okay, nu ska jag säga. Är inte du klar än? Så. Lite gold. Så. Hur fan missar jag den pairing då? Och vad... Ja, just det. Så... Jag antar hit igen då och in. Och här hade vi han då. Mr. Yokai. Mega Axe Bro Yokai. Nej, lite tanky ändå får jag ändå ge dem. Och där hade vi en sådan. Så. Där var trappan. All right, då är vi tillbaka igen i alla fall. Då ska vi inte göra om samma misstag här två gånger förhoppningsvis. Så. Uppenbarligen... Någonting. Jaha, okej, det missar jag helt att det var ett moln där. Eller det verkar vara ett moln i alla fall. Annars vet jag inte var han kom ifrån. Okej, det gick bra. Vi måste ha lite key tillbaka bara. Så ja. All right, det där är mycket bättre. Men nu är han väck. Okej, här bara pumpa. Ja, okej, så detta här är också som en typ en enemy gauntlet. Det hade jag helt missat. Det är 100 spänn på att det kommer en weird mankos eller någonting. Okej, okay, de kan ju vara duktigt livsfarliga, de småfienderna, skeletons, om man inte passar sig. Okej, okay, du är väck. Du är också väck. Jäklar vad de... Bara hiva in fiender här ju. Intressant. All right, så vi har ingen sån i alla fall. Jag hade för mig att ha ännu fler fiender här. Men uppenbarligen inte. Och här har vi ju stegen. All right, så nu kan vi ränna runt och sen kan vi ha en drop rätt in, har jag för mig i alla fall. Det är ju där borta. Vad är det jag missar här? Eller var detta här bara en easy escape ut på taket? Alltså jag är ju för man ska över dit. Men där lär vi inte komma härifrån. Okej, okay. Är ninja igen eller? För att vanligtvis så går man andra hållet ju. Ja, jag säger detsamma Killian. Så var tusan är min stege? Den ska vara där, de har tagit väck den. Eller så är jag bara väldigt väck här nu. Det finns den möjligheten också, helt klart. Så jag antar att vi får kyla bort hit här bara. För här är inga stege. Är det ingen stege här? Vi kan ta oss upp här. Så mest problematiska levelen hittills. Kommer vi ens ut här?
det gör vi faktiskt. Det är bara jag tycker jag var här borta innan oss. William är borta igen såklart. Okej. Så... Nej, här är det ju för fasen. Okej. Då får vi väl buffa lite här då. Se hur mycket vi kan... Det var ju en jäkla röra med fiender här för igen. Varför var jag i low stance där mitt vad det var? Och så, kom igen nu. Tack. Perfekt. Okej, okay, ska vi se om det är on Ryoki här nu då? Nej, det var det inte. Tanken var ju att spara den, men jag orkar inte. Där har vi det. Kom igen. Helt omöjligt att komma ur den graveln. Speciellt när man är mitt inne i en motion. Men du har inget key, du har ingen key kvar. Men det har inte jag i heller andra sidan. Så. Och så avslutar vi med den. Så kan vi springa ner hit. Här. Så. Och din grabb han ligger här bak och typ donar. William, vad gör du? Hallå, vad gör du? Vad fan hände där? Gu. Okej, så är det inte den mest upphetsande missionen, men nu är den färdig i alla fall. Fick ju faktiskt en samurai skill point här också. Vilket betyder att först så hämtar vi vår glory. Och sen är det 30 perfekt. Sen ska jag faktiskt... Jag har två har jag. För jag saknar några passives här. Eller inte passives, men... Flush attack... Nej, jag har alla dem. Det är bara att jag har inte... Jag har inte... Orkat... Jag har inte orkat att signa dem på rätt vis. Jag pallar inte det nu så är vi alldeles för långt in också. Så vad har vi sen då? Sen har vi Winds of Ruin. Där är också Samurai Locks. Så... Det är väl bara att köra antar jag. Jag minns inte denna här heller, så det kan gå hur som helst. Jo, vänta, det här vet jag visst vad detta är. Detta här kan bli jäkligt intressant med tanke på att det är New Game Plus nu. Men jag gör ju hyggligt med damage i alla fall, så vi får se här. Men som sagt, detta kan gå lite hur som helst. Okej, okay. Nu får jag i alla fall använda min egen yxa. Ja, det gör ju du också förvisso, men... Så. So far so good. Så det blir intressant att se om vi kan få några smithing-text så. Noise.
Jag vet att det var i alla fall en av de här som var lite halvdryg. Som han till exempel. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Okej. Men man behöver i alla fall inte fighta om dem igen. Så det är lite cheap faktiskt ändå. Jag för mig att jag dog någon gång sist också på Hattori Hanzo. Eller vem det var som prylade mig. Jag skulle slängt ut Kasha då. Helt klart. Så, något bättre. Sen borde man rent tekniskt sett kunna få en... Som här till exempel. Och så är det helt fel stance. Perfekt. Han har bra avstånd. Avstånd till en Demon Parade Scroll. Okej, och vem är nu sist ut? Okej. Eller hon är kanske inte sist ut förresten. Black Lotus Smithing Text. Jo, det var sista nu. Det här är ju en väldigt bra mission annars att grinda Smithing Text på, som jag har förstått, för de släpper lite allt möjligt. Jag tänker inte spoila varför man gör den här missionen om det är någon som inte har spelat den, men där finns ett syfte med den. Så då. Det var det. Då är det egentligen bara de här tre kvar, så de tänkte jag vi splittar upp i en annan. Vi tar och pumpar in lite mer i Courage. Så där, looking good. Och sen så tänkte inte jag bora er med att disassembla grejer, men vi kan kolla vad det här kan vara för någonting. 224 Magara Naotaka, det har jag ingen aning om vem det är, men det är säkert någon trevlig typ. Men vi splittar det här och sen så ses vi snart igen i nästa.